Varför blev du politiker då? Ja, jättesvår fråga. Jag tror inte någon egentligen kan svara på det. Jag var aktiv, elevfackligt aktiv när jag gick på gymnasiet. Och då träffade jag en hel del som var politiskt aktiva också. Alltid, så vitt jag kommer ihåg, alltid varit intresserad av politiska och samhällsfrågor och sådär. Så att, ja, det var rätt naturligt och sen så har det rullat på. För att jag vill förändra samhället. Jag ser aldrig något slutmål med samhället, utan jag tror att alltid kan utvecklas och bli bättre och bättre. Jag blev politiker för att jag såg att det fanns orättvisor i samhället. Och jag blev politiker när det fanns något som heter apartheid i Sydafrika. Och då behandlades inte alla människor lika, utan de svarta for väldigt illa. Och det gjorde att jag engagerade mig mot apartheid. Nu har jag kommit upp så pass i åren så jag har faktiskt varit med om andra världskriget. Och andra världskriget gav väldigt mycket egentligen. I positiv mening för mig i utveckling, därför att jag fick mitt samhällsengagemang då och det har jag kvar nu. Jag har någonting att bidra och jag ser att frågor som beror med är inte presenterade. Jo, jag vill värna om demokrati. För jag kommer från ett annat land som vi hade lite förtryck och sådär. Och det lägger i mitt hjärta och utveckla samhället och utveckla familjen. Det är därför jag vill påverka processen i sådana punkter. Jag vill försöka bidra till att göra vårt samhälle bättre. Jag kände att jag ville vara med och påverka och förändra samhället. Och göra det bättre för alla människor. Det är både lokalt men i hela Sverige och hela världen.